Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Innan den här videon så hoppas jag att ni har sett min Black Friday haul. I inspelande stund så har inte jag spelat in den än, för allt har inte kommit. Men jag kunde inte hålla mig längre med en del av de här produkterna. Så den här videon kommer jag göra den här sminkningen. Och jag kommer att visa er en del utav det som jag köper på Black Friday. Det är bland annat Isadoras nya concealer och puder. Det är en annan färg på mina Pixie Quads som jag älskar. Det är lite Morphe. Det är lite Hourglass. Det är massa godingar. Och jag hoppas som sagt att ni tittar på Black Friday-hallen redan. Annars kommer den här videon kanske bli lite rörig, för att jag pratar inte så mycket om produkterna. Klockan är ganska sent på morgonen nu, för jag ska till jobbet, så jag har inte tid att prata om grejerna super mycket i den här videon. Men som sagt, har ni sett Black Friday-hallen så vet ni redan om de här produkterna. Jag vill också säga det att i slutet av den här videon så kommer jag visa ett litet klipp hur sminket ser ut efter att jag kommer hem från jobbet. För det är dit jag är på väg nu. Och jag jobbar halvdag idag, så jag tänkte att jag visar det när jag kommer hem runt 15-15.30 någon gång, när jag varit ute med Harley och så. Så det här är alltså looken som jag har gjort. Jag hoppas att ni tycker det ska bli kul att se. För jag är löjligt taggad. Men nu tycker jag att vi kör igång, och jag kommer börja direkt med ögonen. Jag kommer inte prata jättemycket om produkterna, för ni har ju säkert redan sett min Black Friday haul. Så jag tänker bara berätta vad det är jag kommer använda. Det första är alltså det här. Det här är alltså 39L Hit the Lights ifrån Morphe. Och det här är alltså, jag ska inte prata så mycket om paletterna, och sen börjar jag prata massa om paletterna. Det här är alltså en jättestor, enorm palett som är så jävla fin ifrån Morphe. Och det här är deras julkollektion. Och den här är, jag ska spara den här lilla inserten, för den här är gjord med 4 stycken influencers, så de har liksom fått varsitt hörn då utav den här. Och den är löjligt fin. Så jag kommer säga vad jag använder när jag använder dem. Jag brukar sätta fast den här plastlappen på locket, så det är väl det jag gör nu också. Gud, vad ska jag lägga den här enorma paletten. Jag har redan primat mina ögonlock med P. Louise Base i färg nummer 02, som jag alltid använder. Så nu tänker jag att vi hoppar in i paletten helt enkelt. Jag har inte tid att snacka om det här för mycket mer. Ifrån delen som är från Bianca Loves Makeup 91 så kommer jag använda en mörkbrun skugga som heter For Real. Och den kommer jag packa på där mitt cut crease ska vara. Och det kommer jag att göra med en Morphe M506 och börja blända den direkt där, som sagt, jag kommer skära ut mitt cut crease. På samma sida av paletten så kommer jag att ta färgen Daring kanske man säger. Och det är en ljus röd, nästan lite orange. Och den kommer jag då blända ihop med den här innan jag skär ut mitt cut crease. Och det gör jag som sagt ovanpå den bruna för att få riktigt mjuk blend. Och jag kommer fortsätta med den här M506. Nu när jag har bländat dem där som sagt så går jag in och skär mitt cut crease. Så det gör jag bara med en concealer som ligger här och en platt liten pensel. Och sen skär jag ut ett fullt cut crease. Inga konstigheter med de här två första matta. Bländade jättefint. Den bruna hade ganska mycket kick-up i paletten, men annars var allting jättebra. Nu kommer jag gå ner till en annan kod, och det här är den delen som jag är... jag är väldigt, väldigt taggad, och det är Vic Mram. Det är den färgglada delen i alla fall. Och jag kommer börja med den rosa, skrikrosa, som heter Zam. Och sedan kommer jag att gå in med Till Dawn, som är en orange. Och de här två är matta, jag kommer packa på dem på locket, både inre och yttre kant. Så det är bara att börja packa på gräs. Den orangea är inte i närheten av lika pigmenterad som den rosa, så jag kommer nog köra rosa på hela cut creaset ändå. Jag hade inte tänkt att göra det, men jag gör det faktiskt. Okej, den rosa är jättefin, den orangea not so much. Man får dock ta ganska mycket för att verkligen kunna bygga upp den, men den rosa är utmärkt. Jag hade tänkt göra något helt annat, nu fick jag ändra min plan lite. Så det här är allting som jag kommer använda Morphe-paletten till. Ska stoppa tillbaka mina penslar så de inte åker i golvet. Så jag stänger den här lilla busen en sekund. Sedan tar jag istället fram det här. Det här är Pixies Glittery Eye Quad, och det här är i färgen Rosé Bronze. Och ni vet att jag älskar de här, så jag köpte ju resten av färgerna nu när det var Black Friday. Jag kommer nog ta en blandning av de här allihopa, tror jag, för att få lite dimension på, ni får se placeringen helt enkelt.
på ögat. Och man behöver ju ingenting, inget lim och ingenting till de här, utan de fäster sig ju själva. Okej, allting blir ju lite bättre, blir lite glitter. Jag använder framförallt den här, de har inga namn i. Den här och sen den här lite blåa varianten. Och satingen, vad fint det blir. Jag kommer faktiskt ta några glitter från Glitternisti som jag tidigare, några större specks bara, och trycka dit så att det blir lite mer dimension. Och sen sätter jag på ett par fransar och sen fortsätter vi med ansiktet. Okej, jag satte också på ögonbryn och foundation, för det har jag inte köpt något. Jag ska testa nu Isadoras Camouflage Concealer, och jag valde den här i färgen 20 linnen. Jag hoppas att den här kommer bli bra, det var den ljusaste med lite gul underton. Det är jättemånga som har pratat om den här, och jag är väldigt, väldigt taggad, så det ska bli kul att testa. Den här ska tydligen vara, ja precis, den är väldigt lik Tarte Shape typ liksom i komponenten. Men let's try it out. Jag tyckte att jag läste någonstans att den torkar ner ganska fort, så jag jobbar under ögonen först. Och jag bländar ut den med en svamp, den här är från Makeup Store. Okej, den har jättehög täckning, alltså den... Wow! Jag förstår verkligen varför människor kan tycka att den här är tung, för det är det jag har hört. Att folk tycker om den, men den känns ganska tung, jag kan verkligen förstå det. Jag har inte så mycket problem med det, för att jag gillar ganska mycket smink. Men... Ja, jag kan verkligen förstå. Vi ska se hur den applicerar när allting är på och pudret är på och sådär. För preferens så har jag också Urban Decay's Stay Naked Foundation på mig, ifall ni undrar vad det jag har. Jag tänkte att den kanske passar ganska bra eftersom den är semi-matt liksom. Jag tänkte att den kanske passar ihop med den här. Och jag tycker att det ser väldigt bra ut. Det ser roligt ut nu när jag liksom inte har allt annat smink, tycker jag. Men det ser bra ut. Det ser riktigt bra ut faktiskt. Jag har också köpt, inte bara den här concealern då, utan även deras Loose Setting Powder. Och den här valde jag i färgen Fair. Och jag kommer att applicera den, precis som jag nästan alltid gör med alla puderprodukter, Linda Hallbergs Puff. Och det här är ju alltså en puderpuff som sätter produkt. Så jag hoppas att den här färgen kommer vara bra, alltså... Ja, jag hoppas det. Det fanns en translucent också. Men på senaste har jag verkligen föredragit ett puder som har lite färg i sig. Men jag applicerar den här nu över och ser hur tung concealern det blir. Okej, det jag kan säga är att concealern i sig är ganska kladdig innan jag satte den, för mina underfransar fastnade liksom i concealern, aldrig sett det innan. Men pudret känns också jättebra, alltså de här kombinationen också, jag är kanske något torr, men jag är ju också en ganska torr hudtyp, så jag tycker det är ganska okej. Jag lägger lite ögonskugga, lite, alltså jag ser ganska torr ut nu när jag tittar förresten. Det måste jag säga att jag gör, men alltså det ser inte hemskt ut. Jag kommer lägga lite ögonskugga under ögonen, jag kommer använda samma färg som över. Och sen går vi vidare till resten av ansiktet. Sen så är det så att jag ska bronsa mitt ansikte, och det tänkte jag göra med Tom Ford's bronzer. Jag har faktiskt redan använt den här en gång, för jag spelade in en dyrt versus billigt. Jag vet inte om den videon redan är uppe eller om den kommer om ett litet tag. För det är ju en sån här video som jag kan förinspela lite, eftersom det inte är en speciell tidsstamp på den. Men det kommer en sån annars, om den inte redan ligger uppe. Men jag la i den i kartongen igen för sakens skull. Och jag har ju som sagt inte spelat in haulen än när jag gör den här videon, eftersom inte allting har kommit då. Men, alltså jag kan inte hålla mig mer från de här grejerna som ni förstår. Tom Forden kommer i en sån här lyxig liten pouch som jag antagligen inte kommer kvar sen, för att jag är inte, orkar inte. Alltså, har ni sett något lyxigare? Jag tror inte det. Åh! Jag älskar den här, så jag kommer bronsa hela mitt ansikte, och det gör jag bara med en stor fluffig borste. Jag tror att jag tar den här från Sandstone som heter Powder Vegan. Så jag applicerar alltså den här över hela, alla ställen där jag brukar bronzer, alltså alla ställen där jag vill ha lite mer färg. Alltså, jag älskar den här. Det som är negativt eller positivt, beroende lite på hur man ser det. Nu ska vi se om jag kan få upp den igen bara. Det är att den är bakad, så det tar, alltså man behöver ganska mycket, alltså man behöver gräva ner ganska mycket för att få mycket produkt på penseln liksom. Jag är van vid väldigt mycket mer pigmenterade bronzers, men den här är så fin. Färgen är super fin. Det här är alltså 0 Terra. Jag vet faktiskt inte om det finns fler, men den här är ju vansinnigt dyr. Men det har ni hört mig prata om i haulen. Så det är alltså solpudret. I love it. Sedan, jag skulle inte ha köpt den här i år, men det blev ju så ändå. Det här är alltså julkollektionen ifrån Hourglass. Jag har ju använt min julkollektion från förra årets Hourglass-kollektion så, alltså, så mycket. Ni vet att jag älskar Hourglass. Här ser den alltså ut i år. Den är liksom genomskinlig, typ med ett silverlock. Förra året var den guldig, superfin, jag har ju sett mig använda den. Så här ser den alltså ut. Jag kommer att använda rougen främst i den här. Jag kommer också ta lite av den här som är strobing. Nu ska vi se här. Ja, precis, den här är det. Nummer 3 där är strobing
pudret för att highlighta lite. Så det tänkte jag göra nu. Och det gör jag nog, jag börjar med rouge med samma pensel. Nu la jag servetterna där. Samma pensel och så blandar jag de här två rougen tror jag. Åh jävla vilka fina rouge. Fy fan vilka fina rouge hörni. Okej, okej, okej. Jag lever för de där rougen. Fy fan vad fina, fy fan vad bra ögonen blev hörni. Extra, alltså jag måste åka till jobbet om typ 5 minuter, det går bra nu. Nu tar jag den där lite strobing, vad heter det? Strobing, strobe powder i iridescent strobe light. Och vi kör. Den är lite rosa tonad liksom. Åh, wow. Kolla. Det ger en sån här fruktansvärt bara fin superglöd i huden. Det här passar också jättebra till ögonsminkningen och det som är rosa. Åh, det där var verkligen vad jag behövde idag kände jag. Lagom highlighter för dagens ändamål. Jag behöver inte säga någonting annat än att ni vet redan att jag älskar Hourglass kvalitet. Älskar produkterna, kommer aldrig ångra en minut att jag köper en Hourglass produkt. Även om de är fruktansvärt dyra så är jag jätteglad att jag köpte den. Så no regrets there. Vi ska mista mitt ansikte och idag ska vi testa någonting som jag aldrig i hela mitt liv har testat. Jag köpte den i julkollektionens förpackning. Det här är alltså Morphe's Continuous Setting Mist. Det här är alltså en aerosol, jag vet inte om man säger så, flaska. Åh jävla vad fin, med setting spray då. Alla säger ju att det här är marknadens bästa setting spray, eller många säger det och jag vet inte om jag håller med. Alltså, det är ingenting i den här som ska vara så jävla mycket bättre än liksom resten. Men jag är taggad på att testa. Så jag köpte faktiskt den här då i julkollektionen. Det är precis samma mist, det är bara en annan flaska. Och det är alltså så här. Alltså ja, ni får se nu. Åh vad gott den luktar. Alltså det här var ju onekligen sjukt smidigt. Det blir inte heller några typer av klumpar. Alltså allt kommer bara som en jättefin mist. Vi tar lite till. Okej. Jag ser dock att min har fått lite stryk här, det kan ju inte vara bra. Men den luktar som en dröm, inte stark på något vis men den luktar typ gott. Mycket spray ändå, jag gillar det när det kommer ganska mycket. För att vara, jag trodde att det skulle vara som en sån här jättefin mist som man knappt såg. Men den kändes very nice. Sedan har jag en läppprodukt och jag köpte den här från L'Oreal. Lalalal. Det här är Color Reach Shiny från L'Oreal. Jag har flera såna här som jag älskar. De är helt fantastiskt bra. Jag hade en färg som Angelica Nyqvist, ni vet, hjälpte mig, eller hon sa det, köp den här när vi var på DC Expo eller DC Galan förra året, någon utav det. När vi sågs förra året, ganska precis snart för ett år sedan då. Som jag använde till döds och sen har jag köpt fler då. Men den tappade jag bort, eller jag glömde den på en fest och sen så var det lite långt bort och sådär så att jag sket helt enkelt i det. Och då var jag inne och skulle hitta den här färgen och tänkte att det blir jättelätt men de har ju typ 100 miljoner färger den här. Så jag köpte den och hoppas att det här är rätt, men det, jag tror fan inte det. Men jag hoppas att den här blir bra i alla fall. Det här är alltså Color Reach Shine i 642. Och det här är som sagt ett sånt här läppstift, typ Linda Hallberg Fantastix style liksom. Som är alltså mer än, men gud. Den var verkligen jävla barnsäker. Nej men det är verkligen en sån här, jo det kan vara den här. Ni vet, lite färg, mycket fukt. Ja men jag älskar den. Jo det är kanske den här. Om det inte var den här, nej det är kanske inte den här. Den är kanske lite ljus men. Där är min hund som ni hör. Den är kanske lite ljus, vanligtvis hade jag kanske haft en liten läppen under. Men det är inte samma som jag hade, för den var inte så här ljus. Men jag gillar det. Den får nog stanna på kvar idag, tror jag. Var det allting som jag hade tänkt testa då? Har jag missat något steg? Om ni undrar vad jag tog för fransa förut så är det Lia Hanna Cosmetics Amber. Men det jag skulle säga om den här videon, vanligtvis när jag testar saker så brukar inte jag göra wear test så himla ofta. Men nu är klockan alltså strax efter 9, jag måste åka till jobbet alldeles strax. Och jag tänkte att jag gör en liten check-in
när jag kom hem från jobbet. Jag jobbar bara halvdag idag, så därför tänkte jag att det kan passa att jag gör en liten check-in bara, så att ni får se hur ögonskuggorna har hållit, hur concealern och pudret har lagt sig fint under ögonen. Ja men du vet, såna här saker. Och det är alltså, nu är klockan 9 efter att jag varit ute med Harley, lalala. Det kanske blir någon gång efter 3, halv 4 någon gång. Men det får ni ju se då. Så jag tänker att jag kommer tillbaka då. Men innan dess tänkte jag att ni skulle få en liten, lite närmare bild. Så här ser det alltså ut. Jag tycker att jag ser något kakig ut under ögonen. Något torr under ögonen. Men inte katastrof. Och så jag la lite concealer runt näsan. För att jag brukar bli ganska röd där. Även där så är jag lite, vad ska man säga. Ja, men det är inte perfekt liksom. Ögonen och allting ser fint ut. Allt ser bra ut. Jag såg att jag hade varit lite slarvig och sett det här. Så det har lagt sig i mina fina linjer. Jag älskar Urban Decay foundationen. Men ja men så här ser det i alla fall ut. Så tänkte jag att vi gör en liten check-in igen då om sådär 5-6 timmar. Hoppas ni tycker det är kul, det blir bara en kort för att ni ska få se hur det känns. Åh, älskar det här. Men då sticker jag till jobbet hörni. Okej, så klockan är redan 15:47. Om jag är lite rosig om kinderna så är det för att jag var ute på en lång promenad med Harley nu. Och är lite kall av mig. Spontant så tycker jag att mitt smink har hållit upp. Alltså jag har ju då haft på mig det här i, det var klockan var 9 typ när vi var färdiga. Så typ 7 timmar eller redan eller så. Allt sitter jättebra. Om ni ser här inne i mitt inner corner så har jag vattnat lite mina ögon. Så det rosa har liksom blivit, jag hoppas att ni ser, men har liksom blivit mörkare. För att jag har vattnat lite ögonen. Men det syns inte överdrivet mycket. För övrigt så har jag några strassstenar här nu på varje sida. Och det är, det är för att vi hade strasstema på jobbet idag. Så jag hade glömt bort det när jag gjorde sminket i morse. Så jag bara tryckte dit några när jag kom till jobbet. Men det påverkar ju ingenting. Allt ser överdrivet jättebra ut. Det tycker jag verkligen. Allt ser strålande ut. Jag har givetvis inget läppstift kvar. För att det var ju bara sånt här liksom, för att jämna ut. Eller liksom ge lite färg. Och den försvann ganska omgående. Det som jag egentligen har någonting att säga till om är ju som sagt Isadora-grejerna. Och det är anledningen till också varför jag gjorde den här check-inen då. Jag tycker att det ser fint ut. Det har lagt sig lite i fina linjer. Men eftersom jag har så mycket ögonskugga så är det okej. Den har gått ner lite långt här tycker jag. Jag vet inte om ni kommer se det, men det har den. Men jag tycker överlag att det är väldigt, väldigt bra concealer och puder. Jag vet inte om jag nödvändigtvis hade använt dem tillsammans så himla mycket mer. Jag ska testa någon dag när jag inte har så här mycket makeup på mig. Att ta lite mindre av concealern, kanske lite mindre utav pudret. För att nu har jag så himla mycket smink eftersom ögonen blev så dramatiska. Men vi får helt enkelt se. Jag har fått jättemycket fina komplimanger idag för min makeup. Så jag kommer säkerligen att göra samma makeup en annan dag väldigt snart. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Som sagt, Tom Ford, Hourglass, dyra märken, Morphe, superbra. Glittrarna från Pixie, alltså så himla roligt att saker blev så bra. Men som sagt, concealern och pudret har hållit upp helt okej bra. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går därifrån. Vill ni se en till video där jag testar sminket ifrån Black Friday-hallen, så lämna en kommentar, för då gör jag det. Lämna en kommentar oavsett, är det någonting som ni är taggade på. Så alltså, skriv era kommentarer så att jag ser att ni vill se mer av de här typer av videorna. Tack så mycket, nu ska jag fortsätta dricka mitt kaffe. Ha en fantastisk dag. Hej då!